fredag. Och här står jag med en otroligt fin bit flankstek. Och då tänker ni så här, vad ska han göra med den där? Då säger jag, carne asada. Grilla kött, tror jag att det heter. Och det kommer jag servera med en trevlig, het pommes frites. Fries, alltså. Hur gör jag den, undrar ni? Ja, kolla på Gillis laga mat så får ni se hur jag gör carne asada. Alltså, carne asado. Ja, det är väl något spanska. Det är inte min starka sida här med språk, som ni vet. Hur jag gör den i alla fall är på ett magiskt vis. Och ni, mina vänner, det är ju fredag, då träffas vi och det här gör vi tillsammans. Och det här kommer bli en höjdare på er grill, jag lovar. Och jag har faktiskt fått en ny grill också. Vi kommer till lite senare i programmet. Men vad behöver man laga mexikanskt? Eller mexikanskt, latinamerikanskt, vad det nu är. Det är carne asada, grillat kött, kort och gott. Man behöver en öl. Så jag vill ha en cerveza rápido. Skål, mina vänner. Det är fredag. En jävligt bra fredag. Då dricker man ju Corona. Dra och bad, vad gott det var. Till den här marinaden. För jag är så att jag ska marinera det här köttet. Och det är en liten annorlunda marinad, men väldigt enkel, väldigt god. Så jag börjar helt kort med den. Eller ska vi putsa lite på det här fina köttet kan vi göra. Det är ganska fint som det ändå. Vi börjar så, det ser jag. I mitt program så styr jag precis som jag vill. Det är det som är så skönt när man är chef på kanalen. En otroligt fin flankstek. Buddan har suttit och suttit på den här nu i ungefär en, så länge han har legat här. Men det kommer lite till dig, gubben. Du kan vara lugn. Han är min trona, så jag jobbar för live-publik, känns det så, när man har Buddha här. Det är rätt trevligt. Han tycker också, han får smaka. Lägger den lite fint. Inför putsen behöver man ju ha en bra, fin vaskkniv. Det har ju jag. Men vill man ha en ytterligare lite vass, så bara drar man några gånger i Vulcanus. Har inte någon handduk, skriver lite på jeansen, de är rena, ingen fara. Jag tar bort det här lilla, de här hinnorna och det som jag har så här på den här. Till den här otroligt fina marinaden så behöver jag lime bland annat. Och det här är ett gammalt trick som jag kan lära er, det här har ni nog aldrig sett förut. Att man rullar den här då för att få ut maximalt med saft. Det här är något nytt, jag vet, det här är säkert aldrig någon som har gjort innan mig. Så, apelsin, samma sak där, att man trycker till den. Hur mycket har jag haft där i ungefär? Ja, det är två lime, två apelsiner, så att det är väl, ja, en deciliter skulle jag tro ungefär totalt. Och det är väl, är det så noga? Nej. Vitvinsvinäger, en matsked eller en och en halv. Olivolja. Ungefär en deciliter också. Sen ska vi ha lite vitlök. Jag kör en hel solo vitlök. Jag gillar ju vitlök. Det är ju så gammalt. Lite grön chili. Den här var lite halvstark, inte så väldigt, men lite draglig. Men jag kör med kärnor på allt. Och det är väl bara, är det så? Jag skulle säga att det är ungefär, vad kan det där vara? Det är väl på matskedar, koriander. Ja, det där var en knippe koriander. Rör vi om det där. Nu är det bara salt och peppar kvar till köttet. Och jag har fått för mig,
fix idé. Det går säkert att ha i salt och peppar i marinaden såklart. Det här blir väl samma sak. Men jag tycker att det känns mer lagom att salta köttet. Båda sidor. Peppar. Marinad klar. Köttet har vi nu kryddat. Det här går ju naturligtvis att ha salt och peppar här. Jag vet inte varför jag gör så här. Men alla har vi våra sätt. Och som jag säger på min kanal får jag göra precis som man vill. Innan vi går vidare. Skål. Det är ju faktiskt fredag. Och ni ändå har det så här på telefon. Eller på tråden. Eller här. Så kan jag meddela att till midsommar så kommer jag gå ut med klippet på torsdagen. Och det är ju för att jag vill att ni ska ha möjlighet att laga till det här, den här lunchen som jag tänker göra. Att ni har möjlighet att göra den på fredag när det är midsommarafton. Så på torsdagen kommer det ju, men ni prenumererar ju så det plingar ju till och att det kommer nytt underbart material såklart. Så ni vet. Skål! Påse till den här. Och då lyckas jag bara hitta en stekpåse. Men som Kajsa Varg sa, man tager vad man hager. Det här går jättebra. I med den här otroligt fina flanksteken som jag är väldigt, väldigt glad över att hitta. Faktiskt. Och häller vi den här fantastiska marinaden. Och sen så får det här gotta till sig lite. Det här gillar de. Massage. Faktiskt. Köttet ligger nu för marinering. Och hur länge ska det ligga här? Ja, minst 2 timmar i kylskåpet. Helst 6-7 timmar. Men jag kommer ungefär köra 2 timmar. Och medan den här nu ligger på marinaden. Då ska jag tända upp Paolo. Och börja ta en öl till kanske. För att 2 timmar det tar en kvart att tända upp Paolo. Men jag tänker att ni ska få se när jag tänder upp Paolo. In med det här i kylen. Så ses vi vid Paolo. Någonting som är viktigt när man handskas med sådana här som Paolo. Det är att man kan ju tända upp den. Det är ju väldigt enkelt här. Så att den blir varm och fin. Det här är ju eld. Det är ju farliga saker. Det här är ingenting kanske man ska skämta bort. Här gäller det att man kan släcka ordentligt. Och då rekommenderar jag en Corona. Den släcker törsten ganska bra. Det underlättar absolut när du håller på med sådana här grejer. Tips. Skål. Marinering klar. Grillhet. Paolo ännu hetare. Nej, så långt ska vi inte gå. Me too på mig själv. Fast jag tycker om mig själv. Så det hade inte gjort någonting. Fritösen är varm. Nu ska den här underbara, fantastiska, trevliga köttbiten på den här nya grillen. De här grillarna, nu har jag ju en gasolgrill och många tycker gasolgrill är det verkligen det grejer man ska använda. Det finns ju kol och det är gasol och det finns ju 2 skolor. En del tycker inte att gasol är allt. Men gasolen är ju väldigt smidig så att det går väldigt fort att värma upp och fort att stänga av. Inga krångligheter så det har ju sina fördelar. Och nu när jag har den här så vill jag gärna prova den och det kommer finnas en liten länk i beskrivning såklart. Den är stor men det kommer komma bli lite mer grillspecial för jag har faktiskt en grill till som jag ska visa. Jag har många grillar. Ja, jag är glad för det. Det måste jag säga. Nu skiter de här grillarna. Nu ska vi använda dem. Bra tång. Den här har jag köpt på Jula. By the way. Ta med den fantastiska köttbiten. Och så ska vi lägga den på här. Het grill. Den här köttbiten ska ju grillas hårt och snabbt. Sen ska den få vila. Jag skulle ha den här medium rare för sen ska den in i Paolo ett par minuter och gratinera den här fantastiska osten. Stäng locket. Och medan köttet nu ligger på grillen och medan det marinerades så gjorde jag den här lila gräddfilsrör med lite vitlök, lite chili, lite svartpeppar bara. Få lite syrlighet, lite trevlig. Och även guacamole. Så sätter jag igång med potatisen nu och friterar den. Medan köttbiten ligger på grillen. Men jag gäller att vara med för att vi ska ju ha en medium rare. Det fixar jag, jag lovar. Fixar biffen, jag och Paolo. Två, tre minuter. 4 kanske. Vänder vi på köttet. Fin yta.
stänger vi igen. Andra omgången pommes frites är klara. Skakar vi om, lägger ner dem i bunken. Låter köttet fortfarande ligga och vila. Här är det är här hela helheten ska vara snart. Kör vi salt. Salt och pommes frites är ju som... Vad ska man säga? Jag vet inte. Det är tillhöje. Det måste vara salt. Lite lökpulver har jag. Jag kör över en lite vitlökspulver. Chili Flakes Explosion som min heter. Ja, hur starka vill vi ha de här? Som vanligt. Ja, ni kör ju. Känn efter. Lite lagom är ju alltid bra. Lägger vi ut dem här. Köttet, här går ju liksom... Fibrerna går ju så här. Och det innebär att då ska vi skära emot dem. Det gör vi nu. Sen ska vi skära ner det här i mindre bitar. För det här ska liksom strös över. Det vänder vi på. För den här är lite genom, men det är ju kanten. Jävlar vad gott. Det här syrliga. Mm, vitlöken. Ja. Skär ner det här ytterligare en gång. Skulle ha kunnat vila lite längre. Så att den har blödit lite, men jag är så jävla hungrig. Det gör ingenting. Så bara strö ut dem på potatisen. Så. Sen går vi på med våran fantastiska ost, cheddar. Kan dra över lite svartpeppar. Sen in i ugnen för den här bara smälta ner osten lite. Paolo har gjort sitt jobb. Det är inte så svårt, han ska bara värma. Men det är klart, jag går och hämtar. Vänta här. Det ser ju helt fantastiskt ut. Lite grön koriander. Varför inte köra den här på midsommarmiddagen? Lite chili. Vi är klara. Det är resta kvar. Provsmakningen. Det är en otroligt grym rätt. Trevlig rätt. Går fort, smidig. God som satan. Asada with fries. Jag vet inte om man uttalar så, men det är grillat kött med pommes frites. Med lite kryddning. Och otroligt trevlig marinad. Och jag la på lite lime. Snyggt. Jäkligt snyggt. Corona till. Det här är till kanske mer än 4 personer. Men jag tänkte jag ska provsmaka lite här. Sen kommer jag ta mig här in till min otroligt fina familj. Så alla får äta det. Och till så dricker vi en Corona. Det är ju trots allt fredag. Där har jag lite av allting. Den här varm som fan. Ja, det går bra. Man är ju som en smed. Det är en väldigt liten portion, lite nätt. Det här är ungefär, jag skulle inte behöva mer egentligen. Men nu tar jag mer. Sen har vi gjort en liten guacamole. En liten klick där. Och jag tar även en liten klick av den här gräddfilen. Och där är det ju bara lite lime. Och lite svartpeppar. Lite vitlök, lite salt. Så bollar här, syrligheten, den är fantastiskt trevlig. Gillar man peppar som jag gör? Och gillar man lite extra drag som jag gör? Så är det så där. Ja, mina damer och herrar, det är det bästa kvar. Det är provsmakningen. Koriander, det syrliga från marinaden, det grillade, det kryddiga från potatisen och det lena från guacamolen och den här otroligt trevliga syrliga gräddfilen. Det är en kombination som är helt fantastisk. Och avslutar vi med en svälj Corona. Där är den perfekt. Ja, det är fantastiskt. Det här var allt för den här otroligt roliga, trevliga, goa, inte så varma fredag, men jävligt mysiga fredag. Nu ska jag ta mig här in till min underbara familj. Fan, jag tjatar min familj för att släppa det där. Jag tofflar. Ja, det är jag nog lite grann. Om ni gillar den här sett, får ni en tumme upp. Är ni inte prenumeranter? Fan, blir det. Ju fler vi är, ju bättre det blir, höll jag på att säga. Nu hörs vi nästa fredag. Ha en grym helg, det ska jag ha. Hej då! Ha en god. Nu börjar vi in den här.